Tjena allihopa, välkomna till en ny enduro-vlogg. Som ni ser nu så står vi vid det här 3 meters droppet som jag och Magnum droppade vid en annan gång. Och solen lyser igenom så fint mellan träden. Det är fett nice, man får fett good feeling idag liksom. Det är 18 grader i solen nu till och med. Kanske mer, jag vet inte. 18, jag åkte hemifrån i alla fall. Och här är i alla fall, som sagt, det stället jag och Magnum droppade. Lite goda backar och sånt. Jag tänkte att vi börjar här idag. Kör lite upp och ner, ha lite kul. Så får vi se sen vart vi drar. Jag tänker att vi ska köra väldigt mycket offroad, alltså så här freeride typ. För att jag har tänkt att vi ska dra till ett annat ställe sen. Och där jag ska bygga en bana helt enkelt. Eller göra upp en bana. Förhoppningsvis så kommer jag även ha med den här delen i den banan. Men vi får se helt enkelt. Vi kör lite upp och ner i alla fall, för det är fett kul. Så vi börjar här borta. Vi börjar här. Alltså nu får man verkligen sån här sommarfeeling. Bortsett från all is och snö som ligger lite där i skuggan. Men annars är det bara good sommar-vibes liksom. Okej, man får good summer vibes så här liksom överallt förutom här då. För här är bara is. Vi kan köra lite offroad här också. De här markerna är också i anslutning till alla andra marker som jag har tänkt göra ett långt endurospår på. Men det är väldigt mycket grenar och kvistar och skit. Men jag tänker vi kör ut i alla fall och kollar och leker lite. Okej, det var verkligen inte roligt att köra bland alla de här kvistarna alltså. Så vi skiter i det. Fast vi kan köra ner här en gång till. Fick en gren på pungen. Och till alla er som har sagt att det här inte är 3 meter. Jo, det är det. Ja, så jag är på vårat nu alltså. Okej, då är det här vårat också, så då kan vi köra här inne också och fortsätta banan sen ut dit. Det kan bli en riktigt grymt långt endurospår det här alltså. Om jag bara lyckas få ihop det. Lyckas få ihop det så att det är i anslutning till markerna på den här sidan och markerna på den sidan av sjön. Alltså då skulle man ju kunna köra där nere också. Kolla. Aj då. Här står det så kvar. Men stäng av. Här fick man inget fäste alls. Kör ni här istället. Okej, jag har verkligen inte bra fäste med de här hjulen, plus att jag bara slirar. Eller jag menar plus att det är väl typ helt enkelt lite tjäle kvar i marken. Jag kör ner här och kör upp där. Ja. Här nere så. Hur svårt skulle det vara att komma upp hit?
här är jättesurt. För då skulle man ju vilja köra över till den sidan, men det ser ut att vara rätt surt här alltså. Det kan man ju ta sig över i så fall. Eller det. Jag vet ju inte hur det ser ut här. Men jag kör bort hit igen och så kollar vidare härifrån. Och det här är varför jag inte har ettan så mycket typ. För man bara, när man kommer upp på de höga varven så slirar man bara. Jag i alla fall. Ah. Kom igen. Det är bara banne med jobbigt här alltså. Det här är jättebra skogsväg att köra i. Och så hade vi lite cirka 150 meter ner här. Och jag fattade det som. Borde det vara här då som det går ihop eller? Får kika här va. Här i alla fall är vi då inne på marken vi får köra på igen. Härifrån. Och så är det hela den här vägen typ in till slutet av detta stället. Och tills vi kommer sen hit bort omkring va. Så, för nu har jag kört runt här. Allt det här får vi köra på då. Och sen går en stenmur där, så bortanför stenmuren, bortanför svackan får vi inte köra. Jag, snarare inte vi. Men sen... Ja, jag kör här. Och det här är mycket lättare att styra kraften med när man har tvåan. För då blir det inte att man spinner och river på samma sätt. Då var det där bortanför jag var då. Jag tycker att vi kör ner hit. Sen är det bara frågan, för det är ett himla stort vattenhål där. Och det vill vi inte köra i. Vill jag inte köra i. För det blir himla vått och klenigt och kluddigt då. Kan man köra upp? Alltså köra upp där och ställa mig där istället och kolla. Bara hitta en lätt väg dit. Det är nog inte lättaste vägen. Alltså prova och switcha den här till det läget. För jag tror att det var det som var det här mjuka läget eller något. Den här, jag är fortfarande inte säker 100 på. Eller jo, jag vet lite vad den gör nu, men det är någonting med kraftskillnad där. Men jag ska se om det blir så mycket skillnad. Om jag lyckas känna det. Men sen kör ner här då kan jag göra. Sen är det frågan om man ska ta den här vägen upp kanske. Vi tar den här vägen bort istället. Alltså kör tillbaka och så ser jag hur det blir, om det verkligen var någon större skillnad. Borde det vara egentligen, men jag vet inte. Hur som helst så var det hit upp vi skulle. Okej, jag tror nog faktiskt att det är så att det här inte är våra marker. Att det bara var ett litet hörn. Kolla på nu. Försöker ner och kolla. Jag ska ställa hojen här och så gå och kolla. Åh nej. Okej. Jag har en känsla då va. Att det förmodligen är så att denna stenmun och den stenmun är gränsen mellan mina kusiners marker och mina föräldrars marker. Att det här alltså inte är våra marker, utan de går ihop där. Och de måste köra över det här för att komma emellan dem. Och om det är så, då blir det riktigt jobbigt att göra den här banan i så fall. För som ni ser måste jag inkludera ett surhål
till banan. Och det blir himla jobbigt, förstår ni. Så vi får alltså se hur det blir. Om jag måste köra i surhålet så går det dock ser ut som att köra igenom här. Där är det lite mindre vatten, lite mindre surt här. Men när det är som våtast och eländigast, då ser det inte ut att vara så lätt, va? Men vi får se, jag kommer inte göra banan idag, utan jag kollar bara runt på marken och kör lite hur de känns och så här, va. Och sen kan jag göra banan. Där skulle man ju kunna köra ner till exempel. Men jag vill även köra ner här, för den här tycker jag var rolig. Så vad får man köra ner där och sen upp igen? Ja, vi får se hur vi hittar på. Kan man ju köra liksom här helt enkelt. Men sen är ju frågan, för där blir det nog, här gränsar det till några andras marker. Och där borta är det nog väldigt surt. Så i så fall får man köra här vägen. Här skulle man kunna köra upp också, helt klart, absolut. Men jag tycker att vi grular inte så mycket på det nu, utan vi kör upp här. Så. Och så kollar vi vidare på hur marken ser ut på den här sidan. För här är också väldigt roliga upp och ner ställen att köra i. Väldigt mycket trä här bara som ni ser. Men det är inte så stort problem. Kan vi ta undan efteråt och sådär bland annat. Men där blir det då att man kan köra bland annat. Det kan vi köra i alla fall. Här börjar markerna då. Kör in här helt enkelt. Leta lite ställen och sånt att köra på. Här runt kan vi köra upp och ner. Även där bort. Jag tänker att vi kör bort dit. Åt det hållet. Och kollar hur det ser ut på kullen. Letar vägar, letar vägar. För då tror jag att gränsen går där. Och vi kan köra här liksom hit och dit. Där går kanske någon gräns. Får se så kolla på det. Här går en stenmur. Det kan vara en gräns där, men jag är osäker, men jag tror det. Det ser ut som att stenmuren inte gick längre. Ja, där nere går stenmuren. Nu kan vi nog alltså förmodligen köra här. Kommer ett träd där, markerna går vidare där. We keep on riding. Jag vill att man får kolla väldigt mycket både långt framför hjulet och nära hjulet. Där är ju våra träd förmodligen. Våra som i mina kusiners träd. Mina kusiner som i mina kusiners föräldrars träd. Ja. Nu orkar man inte kolla bakåt riktigt, alltså jag bara backar. Så. Där tog stopp. Nu måste jag dricka. Ja, det var rätt en ekorre. Den backen som jag var uppe på där, förstår ni. Den kollade jag på igår när vi var här och höll på i skogen, va? Och den blev jag väldigt fascinerad av, bara den som vi köra i. Det verkar inte helt omöjligt ändå, men det verkar rätt så nästan lite omöjligt. Nu tänker jag att jag ska dra ner där och kolla och se om man kan köra upp för den där saken. Alltså det finns flera ställen som det går, men det är bara att det är alla de här pinnarna som är i vägen. Och de dämpar farten. För att se om man kan köra. Man kanske ska köra härifrån och köra upp dit. Jag behöver inte köra upp dit nu dock, men det är kul. Så vill jag ändå. Så.
Det går när man har fart va, men sen så går det inte. Och det är jobbigt. Det här känns också intressant. Här kan man lätt göra någonting. Kanske till och med kan köra upp, ner, så upp, ner på något annat sätt och använda den flera gånger liksom. If you know what I mean, ja. Men då har jag utforskat lite där, att i alla fall lite här. Inte riktigt där inne kanske allt. Varför inte? Vi kan dra, eller vänta lite, det var där det var svårt att köra ja. Vi drar upp dit och kollar och så får vi se vad vi gör. Hitta på. Då kommer vi hit, ja. Oj, oj, oj. Ja, i och för sig, där nere slutar ju markerna sen. Längst bort där. Det är så om man hittar någon väg där på någon vänster nerifrån. Där kommer vi upp, ja. Ja, där måste det finnas någon väg. Någon form av väg. Men vi kör här nu i alla fall. Och så finns det ju här möjlighet att köra. Kanske in det till och med, om det inte verkar vara för surt där. Men om jag inte får med den där biten där borta, våra marker alltså, då kommer det bli bli liten bana då. Och det vill vi inte, vi vill ha en jättelång bana. Ja, vi kör här. Vägen är den, varför inte köra här liksom. Och så lite där även kan vi köra, men det är väldigt lite. Det är bara typ 30 meter in där. Okej, nu är vi då inne igen på morsans marker. Och här hade jag ju också tänkt då att den här banan ska gå. Så den ska ju gå här, runt omkring här i skogen. Runt denna stigen och runt omkring det här ståhejet. Så kommer det helt enkelt gå runt här. Där borta finns en kulleberg eller vad man ska säga. Och sen där borta finns en riktigt stor brant typ. Som jag och Magnum har varit och kört i en annan gång på vårat lilla äventyr. Och här har de lagt sten och grejer. Här har vi det. Hela vägen därifrån alltså. Och ner på det här hygget är det som gäller. Nu ser vi ett träd också. Jag vet faktiskt inte vilket av de här spåren som är lättast. Men de är rätt knixiga båda två. Och just det, här kommer... halt. Här kommer det så himla mycket vatten och vattenpölar och grejer. Men här har vi helt enkelt också marker. Riktigt svåra marker dock, är de här. Jag vet inte om de var lätta. Jo, de måste nog varit lättare innan vi högg här. För nu ligger massa grenar och skit överallt här. Så är frågan om man ska ta sig ut härifrån nu. Jag tror att jag får ta den vägen. Frågan är om det verkligen är lättast vägen, men vad ska jag annars köra? Rappa mig upp där och krångla som en annan gång? Nej, jag har inte fästet för att kunna göra nu. Okej, det var så nära att jag satte mig alltså. Att jag satte mig fast alltså. Det var riktigt nära.
Okej, då var jag tillbaka igen. Våt och eländig. Det var där borta jag körde ut förut. Och nu är jag tillbaka här. Och jag måste dricka som bardan också. Men jag tänker i alla fall att vi ska köra tillbaka nu. Jag vet inte hur mycket vi fortsätter enduro-vloggen, men jag ska köra tillbaka. Det blir en del kanske. Kör den vägen tillbaka, rakt igenom skogen, plöja liksom. Okej, så där. Nu har jag druckit vatten och det var för fett gött alltså. Ja, det var inte så sketen ändå. Jag trodde det skulle vara mycket sketen, men det var i alla fall att det var mest vatten. Men... ja, det var ju extremt mycket skit också, men det var mycket vatten bland all den skiten, så det spårades där bort en hel del förmodar jag. Men nu kör vi i alla fall den här vägen tillbaka. Så jag för mig att det är något litet vattenhål här med, men ja, där ja. Okej, om jag inte hade gasat så mycket så hade jag hållit mig uppe på isen. Hej och hå. Hej, för själva kul. Det här hade det kunnat vara en riktigt god bana. Och nu kliar det ögat också. Hej, vilken god stock eller? Tror ni jag kommer över den? Den ligger lite snett. Man får aldrig reda på om man inte provar, va? Hej då! Ja, jag kom över den i alla fall. Och det som var målet. Här har varit någon annan och kört. Här har inte jag kört hoj. Eller har kört här, men inte detta året ens. Så här vet jag att det är riktigt knixigt att köra här inne. Men jag vet i alla fall att man kan komma rätt på den här vägen. Jag tror nog jag kör upp här, för där nere är det väldigt extremt trångt. Där körde jag en annan gång och nästan fastnade. Inte riktigt, men det var jättetrångt i alla fall. Det var det. Aj! Som var det. Jag så körde framåt, vände huvudet här, så fick jag en pinne så här rakt så här mot nacken. Det var inte så gött. Är det här framme? Ja, där är det. Den kommer, vet du. Det är de där träden jag menar. För då måste man så här knixla igenom styret mellan. Men då gör vi så att vi tar det här alternativet. Och så kör vi ner här. Och vips så var vi ute igen på, eller ute på skogsvägen här igen. Men jag tror att jag ska nog dra hem nu. Jag har tagit reda på rätt mycket det som jag skulle ta reda på. Hur markerna går och så. Jag tänker att vi kör lite till. Bara kort och smått i de här backarna för att de är så himla roliga. Så vi kör bara lite upp och ner och har det göj, va? Här kan man också köra sig igen. Och så är det en massa döda träd i vägen ner till. Massa döda träd i vägen. Oj då. Hoppas inte att pajar någon plast eller så. Ja. Ser skapligt ut. Han klarar. Undrar mitt ben klarar, jag kände lite i benet, men det var kul i alla fall. Och det är det som räknas. Men nu tänker jag att vi kör en sista gång. Sista åket, va, som allting händer, men får vi hoppas att det inte ska göra. Oj, där skulle jag ha språten.